13 år av en människas liv. 13 år av en vuxen människas liv. Om det ändå funnits ett brott. Det finns ingenting. Om det funnits en tidsbegränsning. Nu finns ingenting. Ingenting. 13 år av ett liv. För vad? För ett brott? Nej. Det finns inget brott. Det finns ingenting. Inte ens en rättegång. Att inte få se sina barn på 13 år. Vem kan ta sig den rätten? För vad? Hur ser den människan ut som?